Ja, men god morgon och tja, välkommen till Hjälby. Sven här. Det är dags att göra en unboxing. En styck. Ja, en sån här maskin man gör bröd i. Och vi ska väl öppna den. Det var ett litet tag sedan sist jag gjorde en unboxing. Massa med sånt här smått frigolit. Vi hittar en manual här. Engelska, norska och svenska. Den ligger åt sidan. Ja, frigolit såklart. Då lär man ju ha frigolit i hela köket. Förviktplastpåsen som är runt om. Här, där är han. Så, maskinen är utplockad. Det ligger bara lite frigolit och den tar vi bort. Väl inplastat. Förbannat jävla frigolit, ursäkta språket. Ja, den är ju rätt stilren också. Alltså, det är inte så många knappar att välja på. Vi börjar med att lyfta på locket här. Så, och ta väck det som skyddar. Ja, där i finns lite mer papp. Ett litet mått. Man har inte snålat med tejpen alls här, så man får en kniv. Ännu mera kniv. Där fingrarna säger jag. Så man inte blir nine finger Joe helt plötsligt. Här lite mått. Ja, man ska ha det när man mäter. Lite tillbehör, här något deciliter mått av något slag, en milliliter mått, 200 milliliter är det till max, 2 deciliter går det i det. Ja, det här är den som knådar. Och vi lyfter upp den här. Och här i. Det sitter ett värmeelement här runt om. Det är väl det som gör att det gräddas. Och så ska den där knåda grejen. Ja. Det finns en skåra för sånt också. Där. Och det är väl lika bra att visa hur det ser, om det går att se. Här, där sitter den där som knådar. Ja, det ska bli intressant det här. Det kommer klipp på när jag gör bröd, eller ska göra bröd lite framöver. Så det ska bli spännande. Jag köpte den här på Kjell & Company, de hade extra pris på den. 4,99 ordinarie pris är 7,99, så jag tycker det var en fantastisk summa, alltså det var bra. Och vi ska då sen när vi ska då baka gå igenom menyerna och så. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag gör idag och inspirerar er att kanske köpa en sån här maskin. Nu när det är bröd och det är dyrt i butiken, så varför inte göra en egen limpa? Härligt. Så ses vi. Får ni ha det. Tja. Jag måste bara tillägga nu när jag har tittat igenom manualen. Man får gå ut på Kjell & Companys sida och kopiera de 3 recepten som finns där. För det fanns inget recept i manualen. Det var lite dåligt.